football game. Men ni ska höra av andra som kommer plundra era hem och de kommer få se. Jag har en brorsa som heter Lampa. När han la nycklarna på bordet började han dampa. Vet ni vad han gjorde? Bajsade under bordet. Då kom polisen ridandes på grisen och han klämde värsta grisen. Förstår ni det allihopa? Akta er, för om ni lägger nycklarna på bordet då kanske ni kan bajsa under bordet. Och låt mig ha ordet. Nu ska jag berätta en sak för er. Men det är en väldigt hemlig sak. En gång råkade jag tappa mina nycklar från ett tak. Det ska man aldrig göra. En kille fick dem i sitt öra. Han gjorde så att det gjorde ont. Hej, jag har en kompis som heter Sanna. Hon sprang in i en stekpanna. Hon gjorde det för hon lät nycklarna stanna på bordet. Nu ska jag rätta om min pappa! Jävlar av bilen! Skoja inte! Förlåt alla mina kompisar, men den här videon får nog tyvärr vara slut nu.